dentro, dica ciao. FMVS. De är bara upscalade, precis som Resident Evil HD Remake. Jag har aldrig spelat det här för. Läst att HD Remake har släppts sålt över 1 miljon exemplar. Mycket. Det är inte mycket, nej. Det är mycket, ja. Det är inte så mycket Resident Evil 6. Vet du vad de räknar med? Vadå? 400 000 räknar de med. Resident Evil 6 sålde mycket mer. Vad vet jag om det? Och så ligger slottet mitt i skogen. Tian är så jävla dåligt. Du kan åka upp lite där på serien. När ska man köra med tv-ljud? Varför är det CGI för? Är det off sync? Helt fult. Det är lite delay. Jag gick upp där istället. Ska vi skippa skiten? Så, det där är... Fy fan, vilket skit. Varför då? Trean har precis släppts. Folk säger, spela hellre de gamla. Du ser till och med de här gamla spelen var i över 30 fps. Men dagens spel är typ bara 30. Jag har typ Bloodborne också 30, va? Vadå? Bloodborne är bara 30 fps. Nej, typ 40. Jaha. Story. Nej. På party mode.
Finns det widescreen? Det finns ju inte det. Nej, just det. Fy fan vad onödigt. Jag vill bara gå in i options, måste hon hålla på så här. Va? Jävlar. Ja, för helvete. Fan är meningen? Ja, visst. Vilket skit. Det ska jag göra. Ja, bra. Det är för att slå stor roll egentligen. Nej, fuck detta. Då går ut därifrån. Onödigt. Ja, jätteonödigt. Slow! Så ful bakgrund du. Det är den på 64, så det är ganska kul. Vilken Wario tar vi? Nej, shit, jag vet inte vad Wario. Vad ska det vara? Du möter Donkey Kong. Ja, just det. Vad var det han säger nu i tvåordningen som ser vad roligt? Jag vet inte. Minns du? Haha! Just det. Vänta. Där har vi bara någon form av va? Tabu då. Seriöst, har vi inte mer än det? Nej. Det gjorde det visst. Det finns Koopa-spanen. Ta Hanna. Vem? Shy Guy. Tempo. Nej, det är bara difficult 1. Nej, nej. Ta han längst vänster då. Oj, på vänster. Där. Ja. Jag kör 10 för att spela ett sinne, var det bara 20? Ta 15? Ja. Alia, bonus också. Handicap. Ja. Ja, just det. Det är så synd det är, man tar ju bort allt det här klassiska. Ja. Man klarar inte ut sig, man är i samma vagn. Tråkiga minigames. Ja. Yeah. Det var typ inga roliga. Jag såg några Game Grumps spelare. Det var typ inget speciellt alls. Jag undrar vad som är nytt med detta spelet. Förutom att det är bättre grafik. Nej, vi kan inte ut oss här. Fan, jag blir sist. Samma ljud alltid. Vad är det för bland? Vad är det sånt? Forbidden Forest, du stödde bossarna. Forbidden Woods. Ja, men det var det du mötte. Jag rödde bossarna. Bossen i Forbidden Woods. Man mötte tre stycken boss samtidigt. Jag tror det första pratade om Wind Waker när du sa Forbidden Woods. Det här är också borta. Varför gör inte den genomskinlig, den där? Fan, nej, jag skiter det. Åh, oh, jävlar, man jämför min datorramp ut. Det är bättre. Fan, vad den här flyter. Va? Nu kan du tycka att det flyter. Det är bara 60. Ja, men min dator stämmer. Ja, det är det jag nu. Jag har dumma 20 på min farm hemma. 9! Det är jävligt. Ja, vänta. Jag tror inte du behöver det nu. Okej. Okay. Megamushroom! Det här verkar ändå vara det vi spelade. Vilket nummer var vi spelade? 64? 2. 64? Det var
Castlevania på 64. Fast vi spelar på Wii. Vad ska jag köpa? Åh oh, jävlar, billigt det. Warpipe. Fan, vad håller han på med? Ja, ja. Vad är det på tredje länder? Jag har redan klart allting. Alla stjärnor på alla spetsbanor också. Tror jag säkert. Med guide alltså. Har du klart tredje land, inte world? Nej, ja. Har du maxat det spelet? Ja, alla stjärnor allting. Med guide då. Jag har inte klart själv. Shit, när fan gjorde du det? Bara spela. På kvällarna. Vad har du då? Jävlar, okej. Okay. Det är inte svårt med guide. Det är inte svårt med guide. Och du tycker om specialbanor? Skitbra. Ja. Sjukt coolt spel. Man kan köra som Luigi sen efter första, va? Ja, kan vi göra. Vänta, vad är det vi ska göra? Practice first. Vänta, klicka på sig kontroll. Move och hold on. Don't let the snow wind blow you off. Ja, vi kör bara. Ja. Vi kan inte fuska. Det är bara spark och A för att hålla fast dig. Det här är det 2-2. Varför inte du göra med varandra? Ska jag hålla A då? Nej, A för att hold on. Och sen sparken för att röra uppåt. Det här, vi vill på shit. Det fattar jag. Fy fan, Wario är långsam. Visst är det jag som gör sig vad du är. Jaha, okej. Okay. Om du inte håller i det där så dör du. Kan riskera att gå lite nu. Det här var fel. Bara detta var ju bättre än någon på 10. Bara detta, ja. Ja. Nej! Jag släppte för tidigt. Det här, man dör inte helt, man bara trillar ner. Och så har du donkan efter dig. De kan fastna. Ja, man känner rumble. Man känner riktigt rumble. Den här rumblen är bättre på. Yes! Ja, okay. Shit, det var den här rumblen är bättre än Air 1. Är det då? Ja. Air 1 är bajs. PS4s rumble. Oh. Är den bra? Ja. PS4 har alltid haft bäst rumble. Mm. Den är så wobbly. Bullig liksom. Mjuk. Varför ska jag spara för? Sparstats. Det vi kör nu är 50. Vad fan? Synd, fanns den där... Man ska köpa en white pipe eller? Det var många GameCube-spel som hade såna här 60-hertz-inställningar. Så man kan köra 60-hertz. Så du färg på den? Ja. Ja! Säker! Va? Yeah. Så löjligt. Så jävla överdrivet. Ja. Kan jag använda min varsin nu? B är det väl fighter. Snyggt. Vad gör den ens? Varför läste du inte? Det finns väl ingen mening nu om du tar någon framför dig. Jaha, du kan slå flera gånger. Jaha, du kan betala för att veta vad du vill gå av eller så kör du på random. Jag tycker att man har helt bra. Nej, alltså du kan betala om du vill välja. Om du inte betalar så blir det random. What the fuck? Ah, det är stjärna! Nej, 20 coins. Ja, men den låg på stjärna, jag får spinna en till. Du menar så, ja. Och sen får du välja också! Shit. Var ska man gå? Är det ditt håll det eller? Tryck med på sätta. Men vad ska vara i stjärnan då? Nere, nere. Va? Ner. På din avfall, gå snabbare. Där. Du kommer fan få den nu. Masterhand. Oh.
Åh, vad skönt. Jag sänker nog här. Det här verkar bra, det här spelet. Ja. Säg ingenting. Vad nice. Nu tar den lilla. Fan är den då? Mini. Jag vill inte köpa någonting så är det mitt mål som finns. Vänta. What? Press the switch repeatedly to set your home dominoes. Tap the switch as fast as you can for 10 seconds. Det är bara peppa av så snabbt du kan. Oj! Så. Varför kör vi practice för? Jag bara ser det. Jaha. Ja, det är bara att trycka av så snabbt du kan. De finns heller inte till, de här tapping games. Det är bara sådana simpla baby-spel. Andra kommer in i närheten. Nej, jag har inte bra att gjort det på skit länge. Så kolla det. Tänk tass på varenda frame. Jag vill lära mig göra den här med tummen så. Men nu kommer jag två ju. Ja. Åh, vad drygt. Vad gör han nu? Fast det är en super mega match. Är det det? Jaha. Kan man gå igenom mig nu eller vad händer? Åh jävlar. Detta är jättelikt tvåan. Va? Jaha. Det är en jävligt nice bana. Vänta, vad händer nu? Han betalar 5 mynt för vadå? Jag vet inte, man kan använda stjärnor ser du. Så jävla tur han har. Jävla tjockast. Ska han ha två stjärnor? Jag skrev nästan bättre än tvåan. Just det med GameCube-kontroll också, så jävla skönt. Jävla. Antingen du eller Warrior som får dem. Säg inte det. Det blir donkjävel. Så det finns någon möjlighet för honom att få dem. Va? Alltså de har så jävla tur. Jag bara kör. Ja, det är nice. Jag tar no här då, får vi se vad som händer. Nej,
också fått i så fan fan. Ah, ja, det var ju ännu bättre. Jag går upp hit så att jag har ingen frans på den banan. Så hoppas vi har en spana här uppe sen. Press A to go forward. Guld är bara 3. Dive through rings while swimming. Okej. Så det bara trycker A hela tiden för att simma. Okej, det går inte snabbare mot Peppa. Utan vår konken. Alltså vi får ingenting av 1,2. Nej, man får ingenting, nej. Man kommer säkert vinna dem. Så löjligt. Nej, det här kommer inte få dem att nej. Hörde du det? Ja. De får ett nu. Typ no. Fan, vi går på 2 till nästan. Är han stängd nu? Ja. Nej. Åh, åh, åh! Nice, det där är. Vad? Kan du gå ut? Wow, 100 coins, jävlar. Okej, så allihopa kan köra på den. Till slut kommer någon få 100 coins. Åh nej! Kommer han byta med mig? Så jävla löjligt! Va? Hur fan visste han att jag skulle gå upp dit? Jaha. Tack! Han har inte pengar till kvar heller. Ja, han har fortfarande inte va? Eller fortfarande inte råd. Även om han vinner detta. Satan.
Va? Åh! Sug på den nu. Första steget! Fan vad bra. Nu är jag här nere istället. Kom säkert florna. Nej, jag gjorde inte. Okej, kan man gå på nöjlighet? Man kan inte gå på det. Kommer förbi lite utåt där? Jag vet inte. Alla på Wario. Varför spelar vi inte där? Kan vi inte. Jag har bra skak. Okej. Okay. Move. Nej, vad fan? Men jag läser inte reglerna. Vad är det vi ska göra? Vi ska röra oss. Ja, men vad är det vi ska göra? Flytta oss från den där grejen här till den igen. Åh, oh, nice. Aha, vi ska aktivt på. Dude. Ja, jag testar. Har vi sett pengar? Så mycket man samlar, shit. Det där är onödigt att jag ska säga, va? Mm. Det laddar för dig också. Shit, han använder den direkt. För helvete! Han kommer gå över mig nu, ju. Fuck you. Åh, där är jag då. Och så får han en till. Hur kommer man ut härifrån? Jag måste ha en 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så det är en steg. Det är också bra egentligen. Du kan komma ut om du misslyckas. Jag ska komma ut och misslyckas här. Men hur ska du ta det ut nu då? Är det bomben där eller vadå? Jag fattar inte. Det är den enda som är fri. Alltså vad fan är det med dig och dina warpipes? Va? Alltså jag är fan upp. Okej. Hur tar man ut här? Vad är mini-mushroom? Jaha. Nej, tack. Vad var det för mening med Larsson? Du slår bara mellan 1 och 5. Nej, yes! Ja, visst. Nu ska jag få 100 coins här. Try again. Ja, det är guld man ska ha. Vänta, va? Va? Men det ska jag ha. Fick ingenting. Jag hade i olika games. Det är fan hyckleri där inne. Ja, det är det. Vill ut härifrån.
Hoppa, skjut. Okej, okay. Hoppa, skjut. Jaha, det blir upptagna. Shit. Det gick inte bra. Men vi får ingenting nu. Jag tror inte det. Nej. Fy fan vad han leder. Men för helvete! Varenda jävla gång. Vi kommer inte ut härifrån! Är det den där måste landa på? Jag fattar inte. Gött. Tror att han ska ta mig där igen. Om du får en trea så kommer du ut. Jag antar det att du kommer ut. Fan, jag trodde det här var en bra bana. Jag var snälla, byt med mig. Ah. Men nu kommer ju Warrior ut. Nu kommer han vinna ännu mer. Va? Ja, men nu kan han... Då kommer börja ju. Ja, men vi är fast här inne. Warrior kan åtminstone gå till stjärnan. Det känns som att vi går och käkar och spelar en annan bana för den här där. Vi kommer alla ta för oss. Ingen rolig bana alls. Nej, jag känner det. Jag kan komma ut nu om jag misslyckas. För helvete. Jag vill misslyckas. Bajs. Nej. Två mini-mushrooms, seriöst? Nej, du byter bana. Va? Du går ner och käkar så byter du bana. Så hinner vi en till. Jensamma! Nej, det är inte samma, eller? Det är den här fina ju. Oh, nej, det var frågetecken ju. Vi kör den här först. Okay. Catch the characters, turn in the wanted poster three times to win. Rotate, move up and down, catch character. L är spak och A. Där är jag. Jaha. Shit! Jag hittar han. Är det bara gumbar vi ska ge på nu eller? Nej, fuck den. Ja, den är varm. Och sen kör vi en bana till. Du kör ugn eller? Nej, för fan hinner jag inte. Jag kör inte också. Du kan ju käka sen om du vill istället så kan jag käka nu. Om du ska köra ugn menar jag. Nej, varm bara. Eller jo, värm min ugn. Va? Värm min ugn.
Den står på. Är det rätt... Va? Vad heter det? Är det rätt varme då? Ja, 150 grader. Ska det vara 45 minuter. Men ska vi spela spelet? Jag ska gå in nu precis. Vilken mat jag tror du? Pannbiffen till dig. Okej. Vi kör ny bana. Ja, tack. Har du kanske med difficulty ni har att jag så? Vad har du fått in? Alltså, det blir så svårt att komma ut. Nej. Det här är en sailare för att gå. Det är nog ganska bra. Så kan man stänga av om man vill fortsätta imorgon. Mm. Nej. Jag tror att det vi spelar nu är långsammare. Jag tar den. Precis här. Kör den. Jag har resort med. Yeah. 10 rounds in. Jag tycker om den är två mer när man går i det rövet. Och man springer och väljer allting. Good, ser du? Mm-hmm. Det är en vanlig bana. Inte sist nu. Ja. Jo, sist. Nej, är det? Alltid. Det är exakt samma ordning som förra gången. Nej, då kan jag. Jo, det är exakt samma ordning. Är det ja? Ja, det. Det är samma ljud. Så tvåan. Köpte du bara på te? Aldrig någonsin. Så tråkigt, det är så dåligt. We party you är bättre. Listen.
Det är bäst om man inte köper någonting egentligen. Bara på att vinna ett mindre game, så har du råd. Ja! Mini. Ah, idiot. Vad är det gott för? Vad fan ska du någonstans? Så löjligt. Va? Vad fan? Jag måste sova på den. Jag vet inte. Vad vill du kan? Ah, gick fel väg! Jag kan inte gå ner. Nej, det kan man inte. Blir det 2-2 nu? Nej. Lady Gaga, vi är ju även med. Finish the top, alltså. Rotate, move, drop. Okej, okay, Gaga. Fan, jag... Nej, jag är nästan klar. Men nice! Jag åker med honom. Vi kör två games till, sen stoppar vi in din i... Ja, vi är med ett varm. Ja, ja. Okej, kör. Så jävla löjt. Vi ser så fan om inte det. Vad är det då? Hade du vunnit sådär svårt? Det där är min imagination var. För nu kan han inte slå över 5. Men det är bra ju. Nu, alltså jag orkar. Fan, jag orkar inte. Va? Det är fan andra gången nu. Det är inget då. What?
ska ta det. Fan vad gud. Men han fick ju redan sin sköna. Och så det lite... Oj, oj, du är jävligt nära den. Du behöver bara vinna ett minigame nu så är den med. Oj, oj. Fish drips, vad kan det vara? Så gott som fred och tank with enough water for the sheep ship to swim. Jo jävla. Press the these buttons in the order in which they appear. Jaha. Jag tror inte ni kommer vinna den här. Är du med om det? Ja. Det kommer upp ordning vilken vi ska trycka de här knapparna. Jag får trycka dem hur jag vill. Alltså jag menar, jag kan trycka allihopa i rätt ordning direkt. Medan ni måste vänta på er tur. Typ Mario slår in 2, Donkan slår in 2, sen slår du 2. Medan jag kan slå in alla 6 på en gång. Jag tror det blir mycket lättare för mig. Åh jävlar. Men vad överdrivet här är! Det är en lättare än man kan på tolven. Det var inte roligt ens. Ja, men nu kör vi med datorn, det är klart inte kul. Det är lika. What? Vi har ju lika mycket stjärnor och pengar. Jag stängde av den och sparade med de här. Jaha! Det här hade jag inte varit. Ja, det här går ju bra. Jag har det. Det är turbaserat. Gissar jag. Åh! Vad är det här för skit? Oj, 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 upp, upp! Yippie!
Det är det här det kan skapa stjärnor ju. Fuck you! Jag älskar det här. Bowser! Junior. Han är ju lätt att säga att jag älskar det här. Han är så jävla dålig. Det är alla mot... Okej, skit på. Hitta ditt team color map och sen så måste ni träffas. Vilket lag är jag på? Okej. Tycker inte att man pratar. Okej, jag hittar inte min headset också. Det här går så roligt som det kan göra. Jaha, man kan ta vilken man vill, eller nej? Nej. Var är den röda? Okej, jag hittar den röda. Var är den röda? Nu är den med. Nu börjar jag. Finish! Nice. Men! Jag sprang ifrån Duncan! Varför då? Han sprang efter mig med sista när jag bara stack iväg på honom. Jag sa att du var med honom. Nej, jag är ändå sist. Hur många gånger ska jag bygga upp det? Men bara få bygga upp den då? Åh fy fan! Där tog jag en. Åh, det är sån här ju. Va? Fan vad seg det var! 10 var. Ja, den här måste jag vinna. Oh shit va? Men... Vad är detta? Walk the narrow path without falling. Move. If you run carelessly, you will surely fall. Okay. Så tar din tid. Tar det lugnt. Annars trillar du. Och jag är jävla snabbt. Jävlar vad svårt det
you, Wario. Finish! Va? Klarar du det? Men vad fan! Vadå? Jag var skitnära Wario där. Va? Så ska det se ut! Ja. Nej, så ska det inte se ut. Nej, så ska det se ut varje. Jaha. Jag får vinna poäng. Jävlar, det ser ut som ni kan göra. Lägga pengar nu, så fuck you. Jag kan inte betala ett skit. Vem kommer få stjärnan då? Donkan? Lucky me. Så, jaha, så man kan vinna 20 coins på den här. Fy fan vad bra. Så om någon av oss vinner så har vi vågat på den här. Samma ballong som han håller upp. Spaka av. Vilken var det lila? Gud. Fan, du fick den. Vem fick den? Du fick den. Yes! Jag missade två skott. Men jag var med. Jag var så långt ifrån där man kunde vara. Känns bättre. Ja, för nu har du roll med stjärna också. Men under, vad är stjärnan då? Precis framför dig. Nu får ett. Precis! Åh, du har inte råd! Åh! Alltså, den jävla kuppen. Va? Köpte han en Boo Crystal Ball? Vad fan gör den? Ner nu, ner, trilla ner. Trilla ner. Åh, spela ner. Åh, så jävla löjligt! Man har inte råd på annan ändå. Jag har inte helt ska råd. Det gör han inte, men jag har fått runt om igen. Fan vad synd det var. Han kom just här. Nej, han gick upp i cirkeln. Han ville inte bli. Nej.
annat så det är lika bra ljud. Ja, nu måste jag ge han pengar igen. Ja, du pengar. Jag inte den här banan. Tar han 5 spänn för att riva stället också? Nej, nej, han tar 5 spänn för att bygga den. 3 spänn för att du ska stanna. Men varje gång någon stannar så sprängs den. Nu är det du och jag. Left or right? Right or left? Det är du och jag nu. Nu ska vi se. Be the first pilot out of the cave. Okej, okay, båda två får framåt. A får åka höger och B får åka vänster. Avoid the flames. Okej, okay, så båda två samtidigt för att åka snabbt. Eller framåt med det. A för höger och B för vänster. Nu vinner vi detta, för helvete. Bara peppa AB. Typ. Säg jag det. Va? AB, va? Ja, AB fortfarande. Oh shit! Yeah. Det är A på åker vänster. Fan vad jobbigt. Och så B nu. Och så AB. AB. Ska han ta min stjärna nu för då blir jag riktigt ledsen. Han har inte råd med det, okej. Okay. Han kan inte ta mina pengar för jag har inga. Han tar Donkans pengar! Ah, alla hans pengar! Nej, 18. Ja, okej. Okay. Men Warrior jag förlorar på det. Han betalar ju 25. Han fick bara 18. Fast nu har inte Greg kommit ihåg heller. Nej, Warwick kommer vinna detta. Vad ska jag göra? Jag har inga pengar. Nej, men du har inte pengar till nu. Jaha! Då fattar jag vad du tänker. Hur mycket man supportar den så kommer den på hans ruta sen så får du klockan. Ner nu. Hur många ska vi ha en va? Tre.
Du kan i 10 sekunder. Jag ska testa en ny teknik då. Vadå? Den här. Det var mycket lättare för dig med samhället mot dig och fixa mot. Men man blir inte trött av att göra det. Så det är ganska bra om man ska göra det länge. Fortfarande inte råd. Sen är det bonusstar också. Så vem som helst kan egentligen vinna. Du kommer säkert få tiden borta. Jag lovar. Du har åkt på annan. Nej, det har du inte alls. Jag tar pengar på mig. Det är orättvist. Det är en annan tur. Vad ska du köpa för något? Magic. Nej! Va? Han kommer ta en panna. Han har inte råd ju. Men du vet vad Magic Lamp gör va? Nej. Utan att hela skill på handen. Men han har ju inte råd. Så att han ska göra det. Spaka av man använder. Spaka av? Vad som gör då? Får dem att gå till dem. Vadå? Halva till knäppen. Hand i fötterna. De är ju sönders. Oh fuck vad de köttar sönders. Vi tar Pride och sönders. Jag måste trycka på knapparna så att... Ta praxis igen. Jag tar de tre över så du tar de tre nästa bara. Är det så? Finns det sex stycken? Ja. Vi kan inte kostera oss på alla fyra och själva. Men varför tyckte du... Vad gör du inte? Sådär inget. Jaha, okej. Ja, jag tar de tre nästa. Ja. Fan vad det var nu. Det var tycker på någon som lyser ju. Vad gör du? Tycker på någon som lyser. Jag ser.
trycker på de som lyser. Ja, på de som lyser, ja. Men om du trillar eller så här, får jag komma in och ta lite av dig om inte jag har någonting att göra. Men är det bara upp och ner eller måste man trycka höger också? Nej, nej, det behöver inte jag. Nej, man behöver inte trycka upp och ner. Kolla på dem. 10-0. I lost. Ja, då har vi båda två hård. Det är inte slut där, för man kan få bonusfarna. Ja, jag vet. Du, kan du få stjärna? Nej, det kan du inte, för han kommer att ta pengar. Nej, du har en hård. Shit, jag ska få stjärna då. Du leder mig plötsligt. Det gör du. Full zero to hero, direkt. Ja, ja, det hade låg för 3. Det hade låg 4. Det hade 0-0 innan. Ja, det är 1-3 i alla fall. Vad är det nu då? Alltså donkjävel. Han är där. Han har inte pengar. Han har inte pengar. Mer. Du får nog in lite mer runda ändå. Det tar jag nog bra. Var det 300 på? Ner! Nej! Jag vill ha sån, du vet. Jag vill ha fel håll. Nej, jag har inte sagt att jag betalar det. Nej, jag har inte. Alltså, det är investment när man kommer på dem. Blir den starkare nu, eller händer? Nice. Han har inga pengar. Och inte vinner nästa. Han får inte vinna nästa. Nej, det får han. Han är inte bra. Åh, nice. Det är du som gör det. Det är du. Det är du. Vi får inte sånt. Tycker jag... Nej, nej, nej. Nu är som Mario Golf. Aparna får också. Ner. Ner. Nej, jag kommer att rasa skiten, va? Nej, jag kommer att få investment. Fan, jag har inte pengar. Då måste jag visst vinna nästan nu. Ja, jag har råd. Nice. Gött. Den här banan var mycket bättre. Är det min gamla dörr? Run on this frozen pond while avoiding the snowballs. Move. Jag kan inte läsa på. Okej, var kommer det ifrån? Here's part. Okej, så det var akta dig. Bara spark, du ska bara akta dig. Men det är is antar jag, så du kommer att bli någonting som ser ut. Fan vad lätt. Nej! Det var fan svårt. Han blockar jag ju. Håll längst ner till höger. Nej, okej, skitsamma. Håll längst upp i mitten. Längst upp i mitten är det inga. Längst upp i höger. Shit, det går fan. Jävlar, om du klarar det länge. Åh! Nu var Warren kvar! Ja! Jag tittade där hela tiden. Där.
ser man, när man tittar på så ser du var det kommer ifrån. Men jag kommer få stjärnan nu. Ja, jag tror det. Om jag inte får ett. Last turn. Nej, last turn. Och du höger då? Det var ju bra. Jävlar vad du har med den. Jag saknar ändå tvåan när det är två som står där. Och du har för pengar bara. Missade det. Åh, no! Nej, men alltså Toad, han gör ju så... Han tar pengar. Ja, han är också! Han är inte där, heter det där. Du är säker på att det ligger en här inne, en till. Där uppe i himmel inte på en tur. Lady Clampon! Så kör vi. Finns det? Så. Ja, det låter ju tryck. Ja, jag har inte tänkt till då. Vad är shit? Sista gamet, all mot dig. Crane. Ni ska rulla runt och jag ska ta en. Jag fattar det själv. Men vi ser kontroller, det kanske finns extra kontroller. Tryck dem så jag kan ta dem nu. Ska jag trycka dem dit? Aaaaaaah! Finns det ingen kontroll om detta? Jag fattar inte. Hur är jag? Jag vet inte heller. Ja, det var tvärtom. Ska jag göra det? Jag är ju ganska körd nu. Ska jag göra det 30 sekunder detta? My ass. Jag kan inte stämma själv. Stanna här. Det var tre mot en. Så du vinner då. Men det får ju se. Det visste inte jag. Jag tror det var. Last turn. Ja, du har en coin ifrån. Jag ska kunna inte nå dit. Du kommer tre nästa på det. Ja. Oj, en gång till. Jävlar. Vad händer när du sömmer nu då? Jag tar år, men... Varför tar inte Magic Lamp för? Då har han kunnat vinna. Nej. Jo. Han har klappat helt spannat nu. Har han inga pengar? Har han inte? Nej, 16. Nu har han pengar. Yeah.
Power for Space nu. Och så blir det Revolution. Ja. Kul nu. Tvåa nu. Det kan komma två alltså. Nej! Ah, okej då. Ah, okej, ja, ja. Ja, ja. Investment. Hur mycket pengar vill du ha? Nu vill vi se vad som händer när jag går sönder. Det där var sista slaget. Är det alla mot mig nu? Nej. Sista gamet. Don't get swallowed. Turn, use poles for speed. If you don't use poles, you will so bad. Ja, ja. Spock. Och sen A för att använda poles. Jaha, okej, de behåller mig. Det var bara pepper, ja. Fuck you, Mario! Vem vann? Shit, vad... VA?! Aha. Shit, vad den kom fort alltså. Jag trillade till en annan. Ja, då är det. Va? Luna Star. Mini Game Star. Ja. Okej, vem får två då? Du eller Wario? Vad tror du? Most points in the game. Lika med den här tre. Happening Star. Det här hur många gröna du landar på. Nice! Du kom två! Ja, vi vet ju fan redan vem som vann. Mycket bättre. Varför ska jag spara mellan varje? Här var det. Yes. Skitspel. Ja, var det. Jag tyckte 64, mycket roligare. Ja. Mycket roliga games. Ni är min matplan nu. Kan du ta ner din istället?